Okej. Min korv. Den är borta. Vem åt upp den? Vem? Sonic, du borde veta att du åt upp den. Va? Nej! Sonic, korvar lever inte, vet du. Nej! Va? Är det sant? Ja, det borde du veta, Sonic. För du är superhjälten här. Och du brukar säga att du är jättesmart. Ja, jag är superhjälten och jag är jättesmart. Hehe. Hehe. Men deras ser går ut och springer. Okej, vi ses Tails. Hej då Sonic. Fortsättningen följer.